Jag säger god morgon. I Värdamann så var det ju liksom det var en massa som körde. Ja, var det inte så många? Nu är det ju helt enkelt också. Det var där på vänster sidan. Nu tog han en affär. Men det kommer en... Är inte den sämsta där som var ledig? Som vi ser alla. Som ligger längst bort. Men det var en annan. Vad fan? Det har regnat där. Jag kan absolut inte heller. Jag kan inte heller. Nej, men du kan ju nästan. Jag hade ju kunnat. Nej, jag har aldrig kunnat. Jag har inte varit så vid. Du har inte varit så ung. Jag kan inte. Så liksom... Nej, precis. Jag glömde! Du är inte med. Så. Jag glömde. Ja. Jag glömde. Ja, men där är inte mer så du får... Det var jättesjukt. Kan jag hälla upp kocka till dig utan att du dricker upp allt innan vi börjar fika? Ja. Jag glömde. Jag ser det. Tack. Det går fint. Ja, vi vågar inte köpa glass. Jag sätter mig där. Det handlar för mig. Jag var osäker på hur länge man skulle kunna ha den i vår frys. Ja, ja. Jo, det är klart. Det är inte så... Ja, då kan vi låna den innan. Jag är inte. Jag har en fråga.
Men kan vi inte gå ner till djupet? Nej! Men detta är inte djup! Ja, men kan vi simma här? Nej, ja, precis. Man kan ju simma hur bra som helst. Ja, men jag kommer att se ju kvart. Okej, nej, du kommer att göra det. Det är där ute som fiskar här. Vänta på dig. Men hjälp! Nej, men de äter bara sådana små som inte. Ja! Vänta, kom med mig! Vi är tillbaka. Alltså om du har han med dig. Simmar du själv så tar han dig. Ja, Victor kom! Jag vill hoppa över den åka på min bil! Fan, det är så bra djup här idag. Men vad är det? Det är väl upp i halsen? Nej, det är väl. Jag måste inte gå upp. Det är bara de små fiskarna som är här. De större fiskarna är ett längre. Men ibland kommer de in med vågorna. Kan du simma, Victor? Kan du simma? Nej, han suger på det. Simma bort till mig. Är det inte Victor på att det är också någon monster? Ja, det gör jättebra. Nej, jag vill inte.